När stall Gällerstedt är ute och tävlar med sina hästar på banorna runt om, så då är det inte bara hästar och Mats Gällerstedt, utan då är Janne Karlsson i princip alltid med. Ja. I rollen som chaufför. Hur länge har det varit, Janne? Ja, det är många år det. Mm. Jag vet inte när jag började med det. Men här då, 4-5 år sedan. Det är mer längre, tror jag. Ja, nu tror jag det är mer också. Ja. Hur kom det sig, första kontakten, och att du halkade in? Jo, det var det att jag var på i Hällfors på skolan. Och då var Mats där. Och jag hade mina barnbarn som då gick i skolan där. Och då jag var lite fundersam, och jag hört om Mats, och jag tänkte att jag pratade med han. Och då nappade han direkt. Jag fick han komma dit och hit, och så vad heter det, så blev det bara så att jag fastnade för det här. Alltså jag har ju varit hästkontakt sedan jag var liten, för pappa hade ju en häst, och jag fick ju köra alltid den där hästen. Det var ju ingen travhäst, utan det var ju en vanlig bondhäst, om man säger så, och det fick jag ju hålla på med. Och då, jag var lite intresserad utav det här. Och jag hade ju tidigare, jag bodde uppe i Sunderbyn utanför Luleå. Då kom jag i kontakt med en vad heter han, Lars J. Eriksson. Och för att min hustru, hon bokförde och skötte om det. Och då var jag så fast där också. Så då fick jag hjälpa han att köra. Och vi var runt om i Sverige nästan. Mm. Mm. Jo, så hamna in i det här, och jag tycker det är jätteroligt. Alltså, Mats, han är ju, eller hela stallgället, det är ju jätteroligt att vara med de här. Mm. Mm. Så det är inte bara nytta, det är en hel del nöje också. Jajamän, det är mycket nöje. Ja. Mycket. Och du är ju med som delägare på ett helt gäng hästar, ja, också. Det blir ju bara fler och fler. Fler och fler, men nu ska inte bli någon fler. De jag är med i, det får bli sådär. Hur många är det för dagen då? Ja, jag vet inte hur många det är. Jag vet inte hur många det är. Det är väl 4-5 stycken. Ja, men du, hur många mil kan det bli på ett år? Har ni räknat på det någon gång? Nej, vi har aldrig räknat på det. Nu har det inte varit riktigt så där långa mil, utan det här var ju Sundsvall och Boden. Mm. Det är ju det längsta i år. Alltså förra året, då var det ju längre. Då var ju ute i Norge. Mm. Och det var roligt. Mm. Och får se nu nästa år, kanske blir det någon resa. Mm. Du, om vi tittar till just det här med resor och din förarroll, så att säga. Så där, jag vet att det har varit lite incidenter här och där. Är det något speciellt som har fastnat? Ni har blivit fast, så att säga. Nej, ja, vi har fått vända. Ja. Vi har fått vända någon gånger. Vi skulle ner till Bollnäs. Jag och, vem var det nu? Det var Frida. Nej, det var inte Frida. Det var vad heter hon? Vad heter hon? Amanda. Vi fick vända. På grund av? Ja, det hade blivit något problem med vägen. Ja. Och Mats och jag har fått vända en gång. Ja. Det var på väg till Bergsåker. Ja. Då fick vi vända. Så utan att det blev någon tävling då? Nej, det blev ingen tävling. Nej. Det är två strykningar där. Ja. Och transporthinder. Ja, men det är ju bara att gilla läget. Då är det inte allvarligare, så är det ju ingen större fara. Nej, vi har inte varit med om det allvarliga grejer. Det har ju inte hänt någonting. Nej. Ja, det är någon punktering, men det är det enda som var en punktering. Det var på väg till Boden. Okej, okay. Just det. Just. Så att jag tycker jag har flyttat på bra. Mm. Du, travminnen då, alltså riktiga sportsliga minnen. Det bästa? Ja, det var väl... Alltså det är så nytt, alltså det här sista, alltså det var ju fantastiskt när vi vann, när Vikingen vann på Umeåker i förrgår. I hästägarkannan som det var. Ja, alltså det var fantastiskt. Ja. Alltså det har ju varit, ja, klart det har ju varit många lopp, alltså, men han är ju fantastiskt, hästen. Mm. Han blir bara bättre och bättre. Ja. Tusen tack, Janne. Ja, bra. Bra. Tack. Yeah.